God morgon! Vad är det här? God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det den 10 februari och det är måndag. Klockan är 09:25. Vi vaknade för en liten stund sen. Och nej, alltså han är leken. Men det har ändå gått bra liksom i natt. Alltså det har gått bättre än innan. Alltså vi håller på att försöka vända hans dygn. Så att igår kväll, vi försökte verkligen hålla honom vaken länge tills vi skulle lägga oss. Och då somnade han med oss faktiskt. Och han sov med oss till klockan 4. För då vaknade han och var lekig. Men det är ju inte så konstigt, för att alltså på dagen så sover han ju runt, ja men 4 timmar och så kanske, och sen så vaknar han och vill leka. Jag hoppas att det har vänt nu. Det kanske kräver mer än en dag också, men ja. Nu ligger han här. Alltså mina naglar, ser ni? Det är katastrof. Den här slog jag av i en av mina vloggar. Den här slog jag av igår. Och mina naglar, de är så, de har så lång utväxt nu. Jag vet inte om det syns. Ja, ni ser, det inte så rimligt. Men som tur är på torsdag så har jag nageltid. Alltså, tack. Oj. Och Ida är ju nu på väg hit. Jag är så taggad, det ska bli så kul. Så jag ska städa och fixa lite så att det är fint. Och stormen, alltså det har ju blåst så mycket. Men nu verkar det som att jag har lagt sig. Men i natt, alltså det blåste verkligen skitmycket. Men alltså man blir liksom inte påverkad av det lika mycket som typ när jag bodde på landet hos mina föräldrar. För att då verkligen fönstren skakade och sånt när det blåste. Och träden svajar, de här är liksom inga träd och det här huset är skitstort liksom, alltså det är ju lägenhet liksom, så att man märker inte av det lika mycket. Men nu ska jag i alla fall ta en dusch, för jag måste tvätta mitt hår och jag måste göra det nu så att det hinner börja torka och så. Till er som såg förra vloggen så la jag Tan Revel igår på mitt ansikte. Och jag har ju, som jag pratade om, mitt hår, jag är som en, som i den vloggen så har jag ju pratat om, i den vloggen så pratade jag, i den vloggen och tidigare vloggar och sånt så har jag pratat om att jag har hållit på att försöka med Tan Revel väldigt många gånger men att det blivit väldigt fläckigt. Så nu vill jag testa en gång till för att se, jag måste bara kolla det i det, se ifall det är någonting. Jag har testat Tan Revel väldigt många gånger men har inte fått till att funka på mig för att det blivit så fläckigt, speciellt på halsen och sådär. Så nu har jag testat en gång till för att se hur det blev och ja. Det ser väl bra ut. Jag vet inte om det är superskillnad, men det jag tidigare liksom inte har fattat är, för att när folk pratar om Tan Revel och sådär så pratar de bara om ansiktet. Och då tänker jag bara, ska man lägga det här brynta solen bara ansiktet och sen ska resten av kroppen vara en annan färg? Men vad jag nu förstår och antar så är det att man ska vara brun för resten av kroppen. Men att ifall det är så att man har svårt att få brunt i ansiktet så kan man använda Tan Revel, antar jag. För att jag, som jag nämnde i förra videon, så har jag sålat solarium. Jag vet att det inte är bra. Och då har ju mitt ansikte inte, aj, tagit lika mycket som på kroppen. Så då antar jag kanske att det är därför man ska använda Tan Revel. För då ligger jag och drömmer att vi är ett gäng i, på Gotland. Du är med. Alltså här har jag fått ett utslag. Och det kliar. Och jag kände av någonting här också på halsen. Alltså jag vet inte om det beror på Tan Revel. Men oj, ni ser ni här också. Det jag har lagt på min hud är liksom produkter som jag alltid använder. Så det kan inte vara det. Utan det enda som skiljer sig i min rutin den här gången är att jag använder Tan Revel. Ja. En dusch kan vi bocka av på schemat. Perfekt. Nu så ska jag ta och äta någonting, för min mage skriker efter mat. Men här ser ni liksom att det har absolut blivit en färg och ja, det är mer likt liksom mina armar och resten av kroppen nu liksom. För innan var ju mitt ansikte mycket ljusare, så det, ja, godkänt. Men jag ska ta och äta någonting i alla fall. Får se vad jag ska ta. Ida har i alla fall hoppat på tåget nu, så det är bra. Det får bli det gamla vanliga havrefras och mjölk. Alltså det är faktiskt ett svårslaget koncept, ärligt talat. Och sen efter jag ätit så måste jag ta hand om disken.
Nej men alltså den här måndagen, alltså den blir så bra. Helene Torsgården har lagt upp en ny video, 32 minuter. För himla bra. Jävlar vad jag är brun ser man nu. Vad gör du? Förresten, jag måste berätta att igår så fick vi meddelande om 2 stycken treor som finns lediga i Karlskrona. Så vi har anmält att vi är intresserade. Så vi får se vart det leder. Det är som sagt väldigt svårt att få tag i lägenhet. Men det är kul att det har dykt upp några ändå. Jag tror att det har dykt upp kanske 3 stycken treor som vi har anmält oss till. Nu liksom när man väl har dratt igång den processen, vi har liksom skickat in ansökan till alla möjliga lägenhetsföretag, eller vad man säger, då känner man verkligen suget när man väl har dratt igång med det. Innan har det varit så här, ja men vi vill ju flytta, men vi har inte tagit tag i det på det sättet. Och då har man inte riktigt längtat. Men nu gör man ju det, och när man ser liksom att det dyker upp treor och man får meddelande om det, då vill man ju verkligen så himla hårt alltså. Men nu ska jag kolla på Helen. Hon åker foton till Stockholm. Jag har hållit på att plocka ordning och städat och sära. Så att jag har diskat, jag har dratt igång en diskmaskin. Vad mer har jag gjort? Plockat och sådär. Och städat toaletten. Plockat ordning och gjort fint i vardagsrummet. Och ska nu sätta mig och redigera på min fördra vlogg. För att jag ska få upp den idag. Så att jag satt igår då och redigerade på den här. Och jag ska nu ta och sätta mig och redigera klart till sista. Och publicera den på olistat och fixa med titel och thumbnail och allt sånt där. Som jag har sagt, jag är fascinerad över hur nära han vill vara hela tiden. Det är verkligen någonting med den här rasen. Och nu ska jag ta och göra mig en lunch. Klockan är 13 och 13:30 så kommer Ida behöva byta tåg, så jag får väl vara lite bystanding hjälp. Nej, jag vet inte vad man ska säga. Vi har kvar lite taco grejer. Så jag tänker, ja men nu tar jag slut på det som är kvar. Jag funderar sen efter att jag har ätit om jag ska ta bilen och åka och lämna in paketet, alltså swappy-paketet, och ifall jag ska hämta ett paket. Jag har alla hjärtans dag present till Carl som jag måste hämta ut. Jag är så taggad på alla hjärtans dag. Verkligen. Så jag ser, för att mina första blommor som jag fick av Carl, de hänger här i hallen. Och de fick jag på alla hjärtans dag. Alltså fy vad sjukt. Vi hade varit tillsammans i en månad då. Ja, typ en månad. Knappt ens en månad. Nej, knappt ens en månad. Och då fick jag dem, så då har jag dem sparat. Och de har ju torkat liksom. För jag har hängt dem upp och ner så. Men angående att hämta paket, det beror lite på hur lång tid det tar för mig att äta och sådär. För att Ida kommer ju efter 2 någon gång. Så vi får se om jag hinner. Och också att jag tycker att det är lite otäckt att göra det själv. För att lämna in paket, det tycker jag är otäckt. Hämta, det har jag koll på, men lämna in. Ida har hittat nästa tåg och klockan är 13:30 och hon kommer att vara framme 14:15 här i Karlskrona. Alltså ni förstår inte hur taggad jag är. Min syster kommer hit. Till er som inte vet, det är Ida heter hon. Hon är 1 år äldre än mig, hon är 00 och jag är 01. Vi är väldigt, väldigt nära. Det ska bli så kul. Så att jag tänker nu att jag snabbt ska
åka och hämta ut det här paketet. För att jag tror inte att vi kommer komma förbi där under de här dagarna. Jag har bara slängt på mig det här. Det här är min pyjamas t-shirt. Den är egentligen från Pretty Little Thing. Jacka Naked, byxa, Gina, New Balance skor. So we better get going. För att Ida kommer ju inom kort. Grymt, äntligen har jag fått det gjort. Jag har skickat iväg min mobil som jag skulle sälja. Jag säljer den via Swappy, det är inget samarbete någonting, utan jag vill bara bli av med den på det bästa snabbaste sättet som möjligt. Jag får inte hålla på och strula med det där själv. Så det är skitbra. Och sen så har jag hämtat mitt paket. Jag kommer inte visa för det är som sagt en allhjärtans dagpresent. Och ser Carl här så är en väldigt spoil. Jag har varit hemma och lämnat paketet i lägenheten. Och nu sitter jag här vid tågstationen. Och klockan är 14. Hon kommer 14.16. Så jag sitter väl i bilen kanske i 10 minuter. Och sen så går jag ut. Det blåser lite och sen så har det börjat dugga. Så det är inte skitnice. Så jag ser att det kommer lite mörka moln där. Så egentligen var tanken att vi skulle gå. Det tar ju bara typ 10 minuter till lägenheten härifrån. Men ja, det är inte så himla nice väder just nu. Så att jag tar bilen. Jag tänker att Ida har även en tung väska tydligen, så det blir nog bra. Här i tågstationen. Det känns så himla konstigt för det är verkligen så här typ omvänd, att det, vad säger man, att det är omvänt nu. För att innan så var det jag som satt på tåget och blev upphämtad här, eller att jag gick. Men nu är det jag som sitter och väntar på någon. Innan var det liksom Carl som väntade på mig. Alltså fatta ändå, jag bor här nu. Innan liksom så pendlade jag typ varannan helg hit. Och det var liksom en resa på 7 timmar från dörr till dörr. Vi hade distans i 10 månader. Om man räknar med de 2 månaderna liksom vi träffades. Jag tycker nog att de ingår. 10 månader och sen i september så flyttade jag hit. That's some dedication. Hello! Hej Selen! Oj, oj, oj. Har det gått bra? Ja, och tjärna. Sel. Ida är här. Sel är här. Sel är någon Instagram som hon håller på att uppdatera nu att hon är framme. Ja, ara. Har det gått bra? Ja. Mm, bra. Jag blev det. Ja, du tyckte att det var långt? Mm, aslångt. Ja, men det komiska är att innan Ida kom så hade det regnat massa och varit mörkt och sådär. Men nu är solen framme. Och nu ska Sel få träffa Kise. Du får ta ner den också. Det är bebis. Har hon bebis? Skeptiska. Var beredd på mycket bebisprat nu. Nu är vi två också. Han är väldigt framåt. Jag ser det. Så han kanske bara kör all in och bara... Men nu... Ja, nu ser du skeptisk ut, va? Är det Sel? Sel? Kitten. Kitten? Sel. Ja, är Selen snäll? Åh, vad liten han är. Åh, vad ska kolla pappa. Han är sån babypälsen. Han gör en löjden för, kolla. Hallå. Åh, vad liten. Och Sel. Sel vill ha kattmat. Jag tror jag slickar på min hand. Hallå. You have a connection. Sel har däckat. Och katt har också däckat snart. Och klockan är 3:30. Jag har fixat thumbnail och publicerat min helgvlogg. Så vi får se vad som tycks om den. Och vi, jag vet inte vad vi ska göra. Det är väl sen ifall Sel behöver gå ut och så här. Sen så ska vi till ICA. Mm. Köpa något snack. Alltså vi kommer ärligt att bara sitta och kolla på program. För det är typ det vi gör. Mm. Ja. Det är det vi gör. Det är det vi gör. I Carl Emma. Ja. Oj. Klockan är 4:55. Carl har kommit hem. Vi har varit och köpt mat. Gyrosrulle, margarita. Jag vet inte vad du har tagit. Något hokus pokus. Sel är glad.
Jag har även hämtat paket. Kan vi ta och öppna sen? Men nu blir det att kolla på farmen. Och vi alla hejar ju på samma, så det är ju för himla bra. Och ni andra, ni kommer alltid finnas i mitt hjärta. Jag har valt två storboende. Carl har dratt till sin kompis och ska vara där över kvällen. Och jag öppnade nu paketen. Ett är som sagt till Carl, så jag ska inte visa, så han kanske ser den här videon. Men det andra är en present som jag fick från ett företag. Ja. Jag började följa dem på Instagram och så hörde de av sig och undrade för jag ville ha ett par skor. För jag hade tänkt att beställa därifrån. Men så hörde de av sig och det är från Love Raid heter de. Och det är de fetaste skorna. Har ni sett på det här? Påminner om Pradas skor som är väldigt populära just nu. Hur coola är de här inte? Jag har kollat på det här som var gamla spöket också. Ja. Nu. Nu. Nej. Nej men hjälper det en massa. Nej men. Babys, har du tagit upp hela de tre platserna? Så sitter vi här och trängs. På tre. Va? Vi håller på att kolla nu på alltså det är live via C-more, så det är live 24/7. Alltså jag kommer verkligen inte ihåg hur Big Brother går till egentligen, alltså jag har noll koll. Men det är intressant i alla fall. De verkar lite tipsy. Och Carl kommer hem snart. Så vi ska väl helt enkelt ta Diego och kolla på det här nu. Man vill liksom lära känna dem typ så här, och se vad det är för människor liksom. Han är så söt. Carl kollar bilden. Han är så söt. Vi har under hela kvällen suttit och kollat på Big Brother. Och nu är klockan 23:45 och vi ska gå och lägga oss. Men ni hänger med imorgon och så får vi se vad vi gör då. Jag har sett så 7 svåra år. Kise. Kise. Alltså det är verkligen så himla sjukt detta. Att man bara kan vakna och sätta på och kolla när någon annan är baken. Alltså det här är ju, det är liksom inte som att kolla på en YouTube-video. Här sitter de liksom och är vakna. Och vill se dem. Det händer inte super mycket där på Big Brother just nu. De åt och man hörde inte vad någon sa. Så vi ska nu spela Little Big Planet. Alltså det är barndom för oss alltså. Mm. Vi hade Little Big Planet 2 när vi var yngre. Det var första. Hade vi? Mm. Aha, det var det första vi spelade främst. Jaha, det är min. Still crying. Jag har fixat mig lite granna. Den här måste jag rätta till så den är lite off. Och vi ska nu äta. Vi har kvar från igår. Och vi har Big Brother där. Och galen katt där. Perfekt. Och sen efter detta så ska vi gå iväg och ta en bild. Med de skorna som jag fick hem igår. Och sen ska vi åka iväg till ett naturreservat som är typ 20 minuter härifrån. Och gå med Sam, tänkte vi. Mysigt. And little did we know att vi skulle vara där i 2 timmar, vilse. Perfekt, stay tuned. Hur går det sen? Hon pratade. Men nu ska vi åka iväg. Klockan är, vad är den? 21, vi har ätit och sådär. Jag har slängt på mig en outfit som vi ska fota i ett parkeringshus här i närheten. Och sen ska vi vidare då till det stället som vi ska gå. Vi har anlänt nu till själva naturreservat. Så vi ska gå här. Jag har varit här en gång och geocachat och sprungit och det har fått väldigt nice. Så öppen skog och sådär. Så då har vi säl och hide. Som jag har pratat om i tidigare vloggen så har ju jag Försvarsmaktens träningsapp och det fanns ett marschpass. 5 kilometer. Ja, som vi ska dra igång. Egentligen ska man ha 10 kilo tung ryggsäck med en. Ja. Men vi skiter i det. Vilken är det? Marscha på tror jag den heter. Med 10 kilo ryggsäck. Men det skiter vi. Marsch med 10 kilo ryggsäck. Åh, vilken ryggsäck jag har. Ja, nu får vi marscha här. Jag var smart och tog med mig andra kläder. Så jag bara kunde byta om.
Alltså ni förstår inte vad vi kämpar här. För att på liksom kartan som var där vid parkeringen så fanns det liksom ett sätt man kunde gå. Och vi försökte gå där längs vattnet, men oj vad det inte gick. Vi har gått genom skog och mark, blötmark, på folks tomter och skit. För vi tappade bort oss så hårt. För det fanns ju vi ingen... hittade inte den här himla vägen som skulle finnas. För det stod på kartan att det skulle vara en stig där, men vi hittade ingen stig. Nej, vi hittade ingen stig. Så vi har kämpat oss tillbaka till... Jag vet inte hur man ska förklara, men nu är vi på någon stig igen. Och vi hoppas att vi kommer till det där himla vattnet som vi ville gå bredvid. Allt vi ville och gå längs havet. Ja, det var allt vi ville. Och här är ju havet. Ja. I can see the sea. Vad kär någon. Men vi får i alla fall en workout. Vi har redan gått 5 kilometer så som det passat var. Och har nu startat om den. Och det är liksom en bra bit kvar till våran bil. Alltså säkert 5 kilometer. Minst. Vi förtjänar så hårt att bara ligga i soffan och äta godis och kolla på serier sen alltså. Killa. Det var där över den blixten vi var förut. Ja, för 17 där över var vi, hade gått runt. Genom all vass liksom. Ja, genom all vass. Alltså det var helt sjukt. Och nu är vi på den här sidan. Säl, du kommer trilla ner. Säl. Men oj, kolla här vad öppet det är. Vi har gått igenom här en hage. Här är en massa kladd. Det ser ut som att det är någonting som kor går i. Och hjälp. Ska vi försöka ta oss. Där ser ut att vara lite sand. Och där borta ser ut att vara en liten grind. Alltså det här är helt otroligt. Ja men här ser väl ändå helt okej ut. Här kan vi nog ta oss. Ja det får vi göra. Här har vi våran stig bredvid vattnet. Det vi kämpat så hårt för. Vad är ens klockan? Klockan är 10:03. Och så i perioder så regnar det och skit och blåser. Vi har precis tagit oss igenom en kohage typ. Om man kan rata det här någonstans, då får det förutom en stjärna. Det här var coolt. Kolla här! Titta på detta! Coolt! Har du sälj med? Okej. Kära någon. Vi hade nyss världens... Okej, det här. Nu får vi vara försiktiga här. Vi hade världens panik. Så vi kom in i en hage med massa får. Det här är... Den är... Va? Komma in på dem. Pisspottarna är där borta. Och det är öppet till staketet så de kan komma till. Ja, därför måste vi skynda oss härifrån. Alltså, men grejen är att det är massa så här spår som att det är en stig att man ska gå här. Plus att hela den här rundan har haft, eller tanken var att den skulle haft så här orangea markeringen. Men markeringarna försvann. Men nu har vi hittat dem igen på den här. Tänk om den här bryts. Okej, den här. Gå inte på den plantnickan. Och hjälp. Hjälp, här är det vingligt. Ner. Okej. Vi tar trappan. Det är de här man ska följa efter. Men de har ju försvunnit. De bara försvann, så letar vi efter dem, men vi hittar dem inte. Alltså mina skor, de måste så lägga sin balja sen. Till slut har vi bara skitit i våra skor. Vi bara gått tvärs över våtmarker. Jag vet inte om den har varit låst nu. Ja. Jag ser bilen. Yes. Finally. Vi pratade ju så här att detta är som The Haunting of Hill House, den serien. Eller alltså det händer saker när de är yngre och sen så måste de återvända när de är vuxna för att ta reda på vad det var egentligen. Det där traumat. Ja. Jag hittade din topp. Nämen. Ja. Jag har varit utan tofs hela vägen. Det har varit kämpigt. Men nu är vi tillbaka till civilisationen alltså. 2 timmar och 6 minuter. Ja just det, jag måste pausa mina. Så.
9,1 kilometer. Kör någon. Det är bra jobbat. Det är bra jobbat. Det är bra jobbat. Bra jobbigt, hon har på sig. Ja, det också. Det är med. Nu är vi nöjda. Nu är vi väldigt nöjda. We're going home, we're going home. Tell everybody, we're going home. Hey kitten. Hej Alfons, har du sovit gott? Vi förser djuren med mat. Kitten har mjölk. Vi ställer det här provisoriskt nu i det här för att säl älskar kattmat. Säl har soppa. Och jag... jag vill ha godis. Åh, oh, välförtjänt. Och mina fötter är typ klibbiga. Jag vet inte, nej men det är så mycket klibb på mina fötter. Jag vet inte vad det är i på riktigt. Vad har jag gått? Ja, jag ska göra det nu. Vad har jag gått i? Ja, mina byxor är så leriga nu alltså. Känns som att jag har gått till Mordor och tillbaka. Ja. Från, Filken? Nej. The Shire. Ja. Godiset är framme. Och nu ska vi kolla på tunn is. Första avsnittet. Så vi får se vad vi tycker om det. Jag har hört lite prat om det, men inte så här, jag har hört vad folk tycker så där. Det finns 4 avsnitt nu så vi ska kolla, och sen så ikväll alltså vi ska så göra kolla på Wild Kids. Så himla kul. Men jag tror att det är det på engelska. Ja, jag tänkte bara säga Carl vill nog vara med och kolla på det. För vi har pratat lite om det, jag och Carl. Så vi kollar på det. Då gör vi det ikväll. Så ikväll blir det Big Brother och... Vi har Big Brother 8:00. Vi har Farmen. Och... Wild Kids. Och nu är det Tunis. Alltså det här är jag lite i nötskal. När vi umgås och kollar vi serien. Ja. Nej men jag är så taggad. Vi sätter igång. Behöver vi text? Nej, det är text redan. Utav din hjärnkapacitet då, som jag brukar säga. Kom. Fint ska det vara när vi har besök. Farmen. Ja, vi får komma. Nej. Nu är inte den här. Jag fattar den verkligen inte. Och där var ännu en dag slut. Klockan 11:30 och vi ska gå och lägga oss igen. men det var supertrevligt idag. Och imorgon så åker Ida hem 24. Så vi får se vad vi hittar på. Spela med lite Big Planet typ. Jag är trött. Och vi tar helt enkelt då. Hörs imorgon. God morgon. Idag är det nog onsdag den 12 februari. Klockan är 09:20. Wow, Alfons can't relate. Idag är då sista dagen Ida är här. Jag ska sätta igång Big Brother. Se vad de gör. Idag är sista dagen Ida är här. Och jag tror att vi alla är väldigt sega nu. Alltså jag är introvert och det är Ida också. Och när jag liksom har umgåtts massa, då blir jag så här skittrött. Och jag tror att det är lite likadant. men det betyder inte att vi inte har tyckt om att hänga liksom. Utan det är bara för att vi är introverta. Så idag ska vi ta det lite lugnt. Ligga och dega. Inte vi på den med vägen där. Vi ska nu spela lite Big Planet igen. Den har jag kört. Har vi? Ja just det, vi håller på med den där med kulorna. Med kitten. Vilken var det? Där man skulle få 3 kulor. Du vet. The black swan. Okej, nu ska vi inte dö. Jag sprang på fobi. Klockan är 20 över 2, nej 20 menar jag.
Och vi har tagit oss till en liten park-ish här i stan för att rasta säl. Och ja, jag har fixat mig, sminkat mig lite. Och när vi har varit här med säl så ska vi till ICA köpa lite färgproviant. Och sen börjar det snart bli dags att lämna Ida vid tåget. Då är planen också att jag ska träffa upp, eller vad säger man, möta upp Madens. Som ni har mig nu. Kommer jag på Val Blåst. Men jag ska till Kicks för jag vill köpa singelånga fransar. Nu har vi varit en runda runt stan. Ida har fått se lite mer av själva det lite mer stadsliga. Typ det här stora torget och allt som finns här. Och köpt färdproviant till tåget hem. Mm. Du måste ju kolla på tröjorna. Ja. Vi måste visa upp. Ida har fått några plagg från min klädkompon. Stickat. Ida älskar stickade tröjor. Alltid svarta jeans och stickade tröjor. Ja. Det är du. Så varierar jag mellan samma typ fem tröjor. Det är det. Det är det. Fint. Åsbro. Nu har du sju tröjor du kan välja mellan. Ja. Perfekt. Det här är ju goals. De är liksom inte stickiga för fem öre. Nej. De är supermjuka. As nice. Asfräs. Mm. Vad är planen nu? Vi ska gamea vidare. Vi ska köta på så mycket som möjligt. Det har faktiskt kommit en bra bit. Hej då! Men då syns vi nästa helg. Det gör vi. Cookie! Hej då! Jag har nu lämnat av Ida vid tåget. Det var lite stressigt att åka hit, men sen så var det ändå rätt chill ändå. Man vet ju aldrig, man vill gärna vara liksom god, i god tid. Men nu ska jag bege mig hemåt igen. Klockan är liksom som sagt lite efter halv tre. Halv fyra menar jag. Och Carl kom ju hem typ halv fem. Och tanken var ju att jag skulle fika med Madde. Men det blev ingenting med det. Hon hade plugg. Vilket är förståeligt, så det är no problem. Så jag ska försöka tvinga med Carl till Kicks, för jag vill ju som sagt dit. Så vi beger oss hem helt enkelt. Men det har varit så himla kul, ni har varit här. Som sagt, det är första gången hon är här. Så vi har liksom umgått som vi brukar umgås. Vi är liksom de som spelar spel. Little Big Planet till exempel, det är vår barndom. Och kolla, oj hjälp. Och kolla på serier och filmer, det är liksom, det är det vi tycker är askul att göra liksom. När jag bodde hemma så hade vi liksom hur mycket serier som helst och sånt som vi kollade på tillsammans. Vi är såna som, när vi kollar på någonting så diskuterar vi hela tiden vad som händer. Och det gör ju att det är extra kul. Så ett par riktigt bra dagar. Och sen så nu, alltså redan typ nästa helg så ska jag faktiskt upp till Göteborg och min familj. För att jag och Ida, vi ska på Göteborg Horror Show. Det gör vi varje år tillsammans. Och det skiter vi inte i bara för att jag har flyttat liksom. Så det ska bli skitkul. Och sen ska vi försöka få in någon kväll när vi åker till mina bröder som bor i Göteborg. Och så kan vi spela och sådär. Ja, vi är en sån familj som gillar att spela sällskapsspel och sånt. Så under de här dagarna så har jag samlat på mig massa videos som jag måste kolla på. Så att jag har gjort en lista här, to watch. Och här har jag 7 videos. Jag har redan betat av kanske 3-4 stycken. Så jag har en del att göra. Och nu har jag liksom bara långa videos kvar. 20 plus minuter liksom. Och Carl har kommit hem, han är inne i duschen. Och när han är klar så ska vi till Kicks. För att klockan är 5 nu och stan stänger 6. Så vi får skynda oss. Vi står faktiskt på Akademibokhandeln just nu. För att det är så att igår så släpptes min självbiografi i pocketformat. Den har tiden varit i sån här alltså hård inbunden. Men nu har den kommit ut i den här. Och det här är liksom en gammal bild för mig. Men det är ju för att alltså jag vill att det ska vara liksom en bild på mig från den tiden där jag skrev den här boken. För att det är ju den Lisa som pratar. Och den här boken skrevs... När var den skrevs? Den släpptes 2018. Gjorde den. Alltså jag minns inte så mycket längre. Det var ett tag sedan. Men titta. Så är ni sugna på att läsa min bok och inte har gjort det, så finns den. Finns även i ljudbok. Och till er som inte vet så handlar den liksom om
mitt liv. Jag har varit mobbad, retad under hela mitt liv. Och jag pratar om hur det har varit att varit på nätet samtidigt som att man då varit otroligt hatad i sin hemstad, skolan, allt sånt där. Här ser ni exempelvis utklipp på min uthängning på nätet. Jag blev uthängd på Ask. Perfekt. Men jag var då. Nu är det nya tider. Men det är viktigt. Jag tycker det är så viktigt att liksom dela med mig av det. Och jag vill gärna pusha om boken för att det är så många som är med om detta. Och så, alltså att det är så mycket mobbning i skolan. Folk är elaka på nätet. Nätmobbning och sådär. För jag har varit med om både nätmobbning och alltså så aggressivt i skolan. För jag bytte skola och sådär. Så det har varit olika. Ja, så det är kul att den har kommit ut i pocket. Men ska vi be oss till Kix eller? Innan det stänger. Mm. Har du fastnat nu? Mm. Då är det lök nu eller? Ja. Ja, det är bra. Koncentrera på sinjus, det skiter vi. Jag var då inne på Kix. Jag ska visa vad jag plockade med mig hem. Så här individual lashes från Ardell. Detta är long. Köpte även i short och ska se medium. Köpte även en kajal från Isadora. Detta är deras vita. Jag använde den här konstant för några år sedan, men sen tog den slut och jag köpte aldrig om den. Så jag köpte en sån för jag ville börja använda den igen, för man får verkligen sina pignadshetskänsla. Man känner sig pigg. Och sen även på Akademibokhandeln så köpte jag påfyllning på 2 stycken pennor ifrån Pigma. Detta är deras brush pen som jag använder mycket av. Och jag tar slut på min, så köpte jag 2 stycken nya. Så det var det. Jag köpte bara lite påfyllning. Hi. Så där. Nu nej. Nu är det dags för mig, nej men Sharon, jag ska avsluta den här bloggen, okej? Okay? Vi har legat i soffan, kollat på olika program, as usual. Och nu är det dags att lägga sig och det är dags att avsluta den här vloggen. Det blev liksom en 3-dagars vlogg för 17. Hoppas att ni har tyckt det var kul, för det har jag tyckt och det har varit skitkul att ni har varit här som jag redan har nämnt. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!